Nu ska vi gå på Woha med Rollercoaster M. Jag tror inte det är. Ja, får vi se här. Ooh, colorful! So cute! Ooh! Ooh, nice hair! Hair color. Wow. Wow. Bom, bom, bom. Det finner är rest. Mm. Det finns fina kläder. Mm. Det finns jacka. Och det finns jacka. Nej, du har. Nej, jo. Jag är van vid, eller? Jo. Jo. This makes me want to go to paradise. Get some roller coaster with them. Ja, har du också en rull, kan du säga? Inte dem precis. Du vill bara ska ha kor därför du vill åka. Hellre en häst därför. Du, säg bara när du var liten. Du nej! Du bara sa till pappa och bara, pappa! Du ska ha kor! Annars åker jag inte, kan du säga. Ja, jag tror att det finns en kor, kan du säga. Nu pratar jag om att säga att det bara är kor, inte säga bara... Är det kor med tjurarna va? Ja, så är det ju så jo. Jag tycker att den går så långsamt. Ja. Men den går fort. Fy fan, då blir det mer roligt. Ja. Var det så pippig eller vadå? Ja, precis. Oh, oh, nej. Precis, så att, ja. Very nice, colorful, happy fall, and this makes me want to go to a nice paradise and to have a roller coaster with them. I never heard this group Wah before, but now I'm really curious. So, very nice, beautiful music video. Ja, det här var otroligt fin röst, väldigt fin musikvideo tycker jag. Var med om omgivningen och kläderna, dansen, det var otroligt fint och häftigt låt. Så ja, bra jobbat! Nice job! Nu ska Marcus åka till karusell.